Hejsan Tobbe. Det är tisdag, det är den 2 april, klockan är 7:15 och jag tänkte ta en titt på OMX S30. Vi ser att förra månaden, det här är en månadsgraf och det här är då ett 12 månaders glidande medelvärde. Vi ser att förra månaden stängde med en långlegd doji. Och när den kommer efter en uppgångsfas så här så är det ju ett tecken på osäkerhet. Det där känner ni säkert redan till. Och ett tecken på att köparna inte för tillfället är lika ivriga på att trycka på köpknappen. Samtidigt så är det ju alltid så här i samband med att vi har haft en längre tids uppgång att det inträder en viss osäkerhet och att vi kan få en bit av en konsolidering eller en sidledesrörelse eller en svagare uppgångstakt. Men det vi kan konstatera nu det är i alla fall att det råder en viss osäkerhet, det kan vi konstatera. Om vi då istället går över till att ta 5-minutsgrafen så här så kan vi se att i torsdags som det var halvdag så ser vi först att den här nivån, 1200-nivån, var uppe och testades av. Vi kan lägga dit förresten. De medelvärdena räcker. 20 och 200 på årets medelvärde. Så kan vi konstatera att kursen som sagt var uppe vid 1200-nivån här, föll tillbaks ner kring den här nivån 1193. Men där avtog faktiskt säljtrycket och köparna kom tillbaka och dominerade fram till klockan 12 ungefär. Sen hände det inte så mycket på slutet här då. Stängningen blev 1201,1, en uppgång med 0,6%. Så en ganska fin uppgång här som jag missade helt eftersom jag inte gillar att trada de dagarna kan jag säga. Men i alla fall, om vi då går över och tittar på dagsgrafen för att se hur det ser ut och så lägger vi på våra 100 och 50 dagars glidande medelvärden också och så på med lite streck och linjer och så. Så ser det ut så här nu. Om vi ser ju här att vi fick en positiv piercing line förra fredagen här och den är fortfarande intakt så länge 1189 som är Marabouselinjen på den här gröna kursstoppen inte punkteras. Det gjorde det i sig där. Men köparna kom tillbaks vid 50 dagars glidande medelvärde och fick till en lång svans på nedsidan vilket också är positivt i onsdags då. Men om vi nu får en lägre topp i den här regionen någonstans så att inte 1223 tas ut som är årshögsta noteringen då. Så innebär ju det att vi har en HS-liknande formation som bekräftas om nacklinjen som just nu sammanför. Vi ser att vi har de här lägsta nivåerna inför respektive skuldra då. Vi ser att vi har dem på 1178 här. Och om nacklinjen punkteras, alltså 1178, då får vi en signal om en nedgång som motsvaras av den här höjden då neråt här någonstans. Och då tittar vi någonstans på 1156 där vi också har en lokal lågpunkt här borta. Så det ser lite en viss varning har vi i den här formationen. Men å andra sidan om inte kursen punkterar de här nivåerna så kan det vara en uppladdning inför en ny utmaning av 1223 upp mot nästa delmål väl 1250 ungefär. Tittar vi på MACD så ser vi att MACD fortsätter att divergera negativt. Men samtidigt så ser vi att det kan vara en viss uppbromsning av det negativa momentumet när nollinjen närmar sig här som utgör ett stöd. Så det är väl så det ser ut ungefär. I månadsgrafen ser vi att det är tveksamhet och kursen just nu är ju lite klämd mellan 50 och 20 dagars glidande medelvärde. För att vi ska tro på några fortsatta uppgångar så behöver ju den här nivån här uppe vid 1205-1206 tas ut. För så länge kursen befinner sig under 20 dagars glidande medelvärde så är sannolikheten större för en nedgång uppgång på kort sikt. Ja, nog om det. Vi avvaktar och ser vad som händer. Det borde komma ett positivt omslag här någonstans för att vi inte
ska se ett tilltagande säljtryck faktiskt. Det är rätt så många nivåer här som utmanar som kan vara lite kritiska och sätta fart på en nedgång. Men som sagt, vi har ju draghjälp från Fed som pumpar in så mycket pengar som krävs för att inte börsen ska falla. Så vi får se vem som vinner. Så ser det ut inför veckostarten.